I den här filmen så blir det två olika saker. Och den första saken är att kontrollera. Att hur man gör när man vill kontrollera om en punkt ligger på linjen. Ett sätt att göra det är ju att rita ut den här linjen. I det här fallet y är lika med 2x minus 2. Och helt enkelt titta. Att kommer du att gå igenom punkterna? Den här skulle ju vara lätt att kontrollera. Men jag tror inte att du ska orka rita ett sådant här stort koordinatsystem som går ända till y minus nästan 200. Så ett annat sätt man kan göra det är helt enkelt att räkna. Om den här punkten ska ligga på linjen, så då borde det ju bli när du lägger in istället för x i ekvationen, så borde du ju få svaret 2. För det står ju att det här ska uppfylla det här kravet. Det vill säga, om du lägger 2 där, blir det då att y-koordinaten blir 2. Så kontrollera det. Alltså jag lägger in att x är lika med 2. Då får vi 2 gånger 2 minus 2. 2 gånger 2 är 4. Och 4 minus 2 är lika med 2. Och jag har ju att y ska vara lika med 2. Alltså, svar. Ja, den ligger. Eftersom jag fick att y ska vara 2 och y-koordinaten är 2 i den där punkten. Kontrollera följande. Här har vi alltså att x är lika med minus 100. 2 gånger minus 100 minus 2. 2 gånger minus 100 är minus 200. Och minus 200 minus 2, det är minus 202. Y skulle vara minus 198. Det vill säga att det är inte lika med minus 202 som jag fick det till. Så alltså punkten, om x-koordinaten är minus 100, så det är y-koordinaten minus 202. Så den punkten skulle ligga på linjen, men inte punkten minus 900, minus 198. Så svar. Nej, den där punkten ligger inte på linjen. Så kan du göra när du ska räkna ut om en punkt ligger på linjen. Lägg in och kontrollera om du får det att stämma överens med y-koordinaten. Det andra som jag tänkte gå igenom med dig är hur du kan bestämma linjens ekvation genom att titta på själva linjen i koordinatsystemet. Börja alltid med att skriva y. Du vet att allmänna formen är y lika med kx plus b. Så börja med alltid att skriva ut y. Sen lönar det sig att titta först, alltså att vad är din konstant? Det vill säga var skär linjen y-axeln? Den skär i minus 2 så att jag vet att den här kommer att sluta på minus 2. Sen ser du att vad är riktningskoefficienten? Det vill säga gå ett steg till höger. Vartåt ska jag gå för att komma till linjen? Jo, jag går uppåt. Jag går ett steg uppåt för att komma till linjen. Alltså den här har riktningen 1. Så egentligen 1x, men 1 skriver man inte ut, så endast x. Så den här linjen är y är lika med x minus 2. Följande linje. Börja igen med att skriva först ut y. Så ser vi var skär den här linjen y-axeln. Jo, i nollan. Så i princip är här plus 0. Men det behöver man inte skriva ut. Sen går du från nollan ett steg till höger. Jag ska gå uppåt för att komma till linjen. Och jag går uppåt 2 rutor. Det vill säga den här linjens riktning är 2. En stigande linje, alltså plus 2. Det vi ser framför x står det en 2. Så det här är linjen y är lika med 2x. Nästa. Igen y är lika med. Den skär y-axeln i ettan. Alltså här står plus 1 därefteråt. Går jag igen ett steg till höger. Och sen för att komma till linjen går jag 2 steg neråt. Det vill säga den här riktningen är minus 2. Så minus 2x är riktningskoefficienten, det som står framför x. Så vi den sista linjen. Y är lika med. Den skär y-axeln i trean. Det står plus 3 där till sist. Och så ska jag se. Jag ser att den går neråt, alltså det har negativ exponent. Koefficient, ursäkta. Jag går ett steg till höger. Hur många rutor går jag egentligen neråt? Vet inte riktigt. Jag måste titta, fortsätta se. Hur många rutor behöver jag gå för att gå ett helt? Det här går ett åt höger så går jag igen lite neråt. Ett åt höger och igen lite neråt. Det säger jag måste gå 3 steg till höger för att komma en hel ruta neråt. Det betyder alltså att jag har gått en tredjedel för varje steg. Så alltså den här har riktningen minus 1/3. Varje ruta går jag 1/3 ruta neråt. Så den här riktningen alltså minus 1/3 x. Gick det här för fort så titta gärna en gång till. Men lycka till med att avläsa linjer.
deras ekvationer och att räkna om punkten ligger på linjen.